Hej allesammans och välkomna tillbaka till den här kanalen och en helt jävla enorm haul. Jag har en påse, jag har två påsar, jag har massa kartonger. Jag har samlat allting i en stor ass. Liksom, jag har så himla mycket grejer, jag vet inte hur jag ska kunna visa allt det här. Det här är grejer som jag både har fått hemskickat och köpt själv. Och jag ska försöka säga allting. Alltså, kom ihåg att säga allting, men det brukar jag inte göra, utan jag kommer brukar glömma bort mig när jag börjar prata om grejerna. Men majoriteten av det här har jag fått hemskickat, eller inte majoriteten, hälften kanske. Så om jag glömmer det så brukar jag alltid försöka nämna det i videorna när jag pratar och testar saker och recenserar eller delar med mig och sådär på Instagram. Jag tycker att vi helt enkelt kör igång. Jag vet inte hur jag ska börja det här, så jag börjar helt enkelt här. Idag var jag på Sephora. Och då köpte jag bland annat, nu undrar jag vad jag la själva grejen, men från märket Wishful som är Huda Beautys nya, så köpte jag den här masken, ni vet, som man sätter så här, har ni säkert sett på Instagram. Jag har testat den här ikväll när jag spelade in den här videon som jag har på ansiktet nu, som är en full testa smink. Och jag ville köpa den nya skrubben, men den fanns inte i den mindre storleken, och jag ville inte köpa den stora ifall jag inte kommer tycka om den. Sedan köpte jag Wishfuls Thirst Trap Cocoon Mask, den har jag testat den. Och jag fick också en primer mask ifrån Sephora Collection. Så det var brev på Sephora. På ansiktet idag. Just det, jag fick det här lilla testet ifrån Sephora. Det här är Sephora Collections, deras waterproof eye makeup remover. Sånt där är alltid nice. Jag kan plocka bort den så jag får lite påsar tomma. På ansiktet idag, jag har lite här, så har jag köpt en ny Urban Decay Heavy Metal Glitter Eyeliner. Och den här har jag köpt på Sephora lite tidigare i månaden. Och det här är i färgen Grind. Nu ska vi se, jag ska stoppa ner så jag kan visa lite mer. Så den här har jag också testat idag, så då kan jag slänga bort kartongen. Men det här är alltså en glitter eyeliner, jag har flera sådana här innan, 6 stycken tror jag. Och det här är typ en ljus rosa som blev väldigt lila på mina ögon. Jättefin och lika bra som alla andra glitter eyeliner jag har från Urban Decay. I den beställningen, anledningen till att jag slängde i den i korgen, för den var lite nedsatt just den färgen, så köpte jag, det var här var anledningen att jag beställde ifrån Sephora då. Det här är Marc Jacobs Iconic Palette. Och det här är, nu ska vi se, i Fantasin. Och den här var jättemycket nedsatt, jag tror att jag betalade en 100-lapp för den här. Och den här kommer bli så himla fin i mitt makeupartist kit för brudar och bal och sånt. Nu ska vi se här, jag kan slänga ut den ur kartongen. Jag har inte testat den än. Men kolla, hur fina kommer inte de här färgerna vara i mitt bröllopskit. Så himla himla fint. Så den köpte jag då, och då passade jag på att beställa den där Marc Jacobs grejen. Sedan har jag på mitt ansikte idag, så ni får höra mina åsikter i den videon. Det är ett fullt testar nytt smink, lite dyrare smink. Och det här är By Terry's Hyaluronic SPF Foundation. Och det här är en lättviktande uppbyggnadsbar foundation som är lätt på huden och den blev väldigt matt. Nu har jag väldigt mycket lyster och är också ganska svettig för att det är exakt 900 000 grader här inne. Så det här är alltså By Terry's Hyaluronic Hydra Foundation och den här har jag fått ifrån dem. Och det här är då en dropp foundation, superfin, men ni får höra mina åsikter i den videon. Och anledningen till att de skickade produkter till mig var för att de ville skicka By Terry's Hyaluronic Tinted Hydra Powder. För jag gjorde en ganska negativ recension av deras originalpuder. Och spoiler, jag tycker mycket bättre om det här. Det här är färgen som jag använder idag. Det här är Rosy Light, så den kan jag slänga ur kartongen. Den här ska jag vänta med lite och ta ur kartongen permanent. Men det här är ett litet mörkare variant som heter 2 Apricot Light. Så den tror jag kommer passa mig när jag är lite mörkare helt enkelt. Och som sagt, tråkigt för er, men jag kommer visa er mer om den i den här videon. Den borde komma upp om ett litet tag. Sedan har jag By Terry Brightening CC Palette. Och den här rekommenderade Svea till mig, som driver Instagram-kontot Hudminimalisten. Och hon visade den här på sin Instagram för ett litet tag sedan. Och shit vad fin den är. Det här är en ansiktspalett. Och titta förpackningen, det här måste ju vara den finaste förpackningen ni någonsin har sett. Och det är 4 stycken skimmer, eller det är lystergivande skuggor, det finns inget glitter, inget skimmer i den här. Utan det är bara lystergivande, och det är det jag har på hela min kind här nu. Rouge, alltihop, och det är så jävla fint, den här är, jag kan inte hålla mig vad fin den är. Jag kommer använda den här så mycket i sommar, verkligen. Mer åsikter i den lilla videon. Så en hel del nya saker ifrån By Terry alltså. Vad ska jag lägga alla de här grejerna när jag har visat dem? Idag var jag också på MAC, den här kan jag visa först. Den här har jag köpt på MAC och den har jag visat tidigare. Det här är Fix Plus Magic Radiance. Och det här är alltså MAC
Mac Cosmetics, deras nya Fix Plus. Och den här har då All Day Hydrating Spray plus vitamin C. Den har ganska mycket mer lyster än vad Fix Plusen har. Och den är typ lite fetare eller lite oljigare. Svinhärlig verkligen, älskar den här. Den här känns ju fantastisk, jag har använt den några gånger nu faktiskt. Bland annat i den videon idag, men det var mest för att jag ville visa den för er. Men den här alltså, so nice, so no nice. Men anledningen till att jag var på Mac idag och jag var och handlade av min kompis Elina, som ni vet har varit med här på min kanal och sminkat mig, så var jag och köpte lite ifrån deras nya kollektion. Och den har jag också på ansiktet idag, så de kan vi slänga ut i kartongerna. Det här är deras nya bronzer då. Det här är deras limited edition då. Och den här heter, nu ska vi se här, Radiant Matte Bronzing Powder. Och jag har den i färgen Totally Topeless. Kolla vad fin, så jävla fin. Det är den jag har som bronzer idag. Och den ser ganska mörk ut för att By Terry Foundationen är ganska ljus. Men återigen i den videon. Sen har jag också lite kvar på läpparna, men det är en stund sedan jag filmade. Och jag har två stycken egentligen. Det är deras Luster Lipstick. Och den här är i färgen A La Plague. Och kolla bara förpackningen. Den är typ så här lite struktur på det här, som är lite som guldflakes eller vattendroppar. Och det är ett lystgivande, väldigt fint nude. I really like it. Och sedan köpte jag då det sista. Och det var egentligen det här som drog min fokus inne på Mac. Och det är det här läppglanset. Jag ska ta på lite ny så ni verkligen får se. Alltså, Mac är ett av mina absoluta favoritformula på glittriga läppglans. Mm. Älskar hur de här applicerar. Och förpackningen var bara så fin. Och den här är i färgen, nu ska vi se, Out of This Pearl. Superfin, kommer att använda så mycket i sommar. Och när man handlade för över 200 kronor så fick man ett mini läppstift. Och det här är i färgen Myrrh, som jag är väldigt väldigt säker på att jag äger. Så jag kommer inte öppna den här nu, för jag måste dubbelkolla innan. Ifall, jag vet att jag har den här i mitt makeupartist kit. Jag är lite osäker på om jag har den i min privata kollektion. Men den fick man på köpet då, när man handlade ifrån MAC. Nu ska vi se, och det var på Kix för övrigt. Vart ska jag börja nu? Jag ska sträcka mig här borta efter två dyrgripar. Som ni vet så har Anastasia Beverly Hills släppt en ny palett, och det är den här. Det här är deras Pro Pigment Palette Volume 4, och det är den som jag har på ögonen. Återigen får ni vänta tyvärr med lite åsikter tills den videon kommer upp. Den borde vara uppe nu anytime. Den är alltså baby pink på framsidan, riktigt riktigt söt. Och insidan ser ut så här. Ganska neutral med en del rosa pop of colors. Alltså, wow, I'm excited. Och jag beställde den här ifrån Anastasias egna hemsida, anastasiabeverlyhills.com alltså. Och det blev mycket billigare än på Beauty Bay etc. Men jag kommer länka dem här nere. Jag hoppas att de finns i lager så ni får chansen att köpa dem här. Jag har ju de två tidigare, eller de två första har jag, volym 1 och volym 2. Det har ni sett en hel del, i alla fall på min Instagram. Och när jag beställde den här Norvina paletten, då beställde jag också nummer 3, som jag saknade. För att jag har ju, som ni tidigare har sett då, nummer 1 och 2. Och det är alltså den mer lila rosa och sen en mer blågrön. Och det här är egentligen den som jag borde ha köpt från början. För att det här är ju min typ av färgskala. För det första, kolla bara förpackningen. Jag har inte ens öppnat den här, insåg jag, så den kanske är sönder. Åh, jag dör, kolla bara här. Hur mycket är inte det här mina färger? Jag har alltså inte testat den här, den kommer hem bara häromdagen. Men alltså, eller när jag spelar in den här bara häromdagen. Men alltså, herregud. Kolla C2, B2, E4. Så den här ser jag jättemycket fram emot att testa. Jag ska plocka in den här i min kartong igen, så att jag håller koll på vad som ska in i skåpen bakom mig och vad som ska läggas lite på hög, så att jag hinner spela in med dem och testa dem och prata om dem mer så. Men den har jag som sagt inte hunnit testa ändå. Jag tror att jag ska försöka göra någonting mer än imorgon. Men alltså, wow. Jag tror att det är den som jag kommer använda allra mest. Jag hoppas att den är lika fin som de andra. Ska vi börja med det jag har här framför mig nu. Det här har jag pratat om lite, men jag drar igenom det lite fort. Jag gjorde nyligen en Lumene, testade alla deras foundation, alla deras foundation, recenserade alla deras foundations. Och mitt under den videon så fick jag ett bud från Lumene. Och det här är deras 4 nya primers. De har släppt en Matte Oil Control Primer, en CC Color Correcting Primer, Natural Glow och Blur. Och jag har bara testat Blur och CC. Jag pratar om båda i den videon. Jag gillar Blur mer, men jag tycker om båda. Blur har jag använt flera gånger. Jag tycker den är skitbra. Oil controllen kommer jag nog ge bort, för det känns inte som att det är någonting jag kommer använda. Dock funderar jag på om jag kanske ska testa den i
sommar när jag blir betydligt mer svettig och sånt. Jag vet inte, jag kanske behåller den lite så får vi se. Men Natural Glow är den som jag är mest taggad på. Så 4 primers har de släppt och I'm very, very much excited. Sedan är nästa produkt har jag pratat en hel del om. Jag vet som sagt inte riktigt vilka videor ni har fått. Jag vet att ni har fått Lumene-videon. Men det här är Lumenes Long Wear Full Coverage Concealer i Blur-serien. Jag har den i färgen Light, det är den ljusaste av dem. Och wow, jag har blivit så kär i den här. Jag har använt den mer eller mindre varje dag sedan jag fick den hem. Den är så himla bra, jag kunde inte använda den idag för jag har bara high-end på mitt ansikte idag. Men alltså den är så himla bra, den är högtäckande, skön på huden, lägger sig inte i creases. I love it. Och jag pratar också om den i Lumene-videon, hur mycket jag tycker om den. De har också släppt en Blur Longwear Makeup Setting Spray som har så fantastisk sån här mist, den är helt fantastisk. Luktar jättegott, bra förpackning, billigt pris, vegansk, passar alla hudtyper. Supertaggad på att testa mer, men eftersom jag har gjort så mycket wear test på senaste, återigen, ni kanske inte har fått alla, ni kanske kommer få dem snart, vi får se lite vad ni har fått. Så har jag inte hunnit använda den här så mycket som jag vill, men wow, vad bra den är. Två saker som jag inte har hunnit testa, det är ifrån Budgie. Det här är deras Multi-Talented Hair Mask for Fun in the Sun och deras The Awakening Coffee Scrub. Det här är två nyheter från Budgie. Budgie är ett av mina favorithårmärken. Jag pratar lite om Budgie lite från och till, jag har nyligen gjort en hårfavoriter, då pluppar de in bland annat. Och jag gillar de här jättemycket, eller alltså märket, men jag har inte hunnit testa de här än. Så det är två stycken nyheter, men allt om Multi-Talented Hair Mask for Fun in the Sun och Coffee Scrub. Så de ser jag fram emot, de ska jag lägga direkt i duschen nu. Men jag har inte vågat ställa in dem där för jag kommer bara glömma bort dem och visa dem för er då. Och det håller jag på att göra med nästa grej. Jag tror att jag har glömt en utav grejerna. Nej, här var den. Jag fick hem då i samma utskick som från Budgie, för de har samma PR-byrå, så fick jag hem ifrån det nya märket Continu, deras, nu ska vi se här, Systeme Overnight Treatment. Det är en hårmask som man har på över natten. Deras Peptide Repair Conditioner och deras Aloe Vera Scalp Shampoo. Shampoot och balsamet har jag ingen jätteåsikt om än. Jag har använt dem några gånger men inte tillräckligt mycket för att lämna en typ av recension, men det kommer. Däremot masken, wow, lämna mitt hår mjukt, följsamt utan att kännas flottigt eller jobbigt. Har använt flera, ända sedan jag fick den hem tror jag bara att jag har använt den här. Den är så himla bra i alla fall, det är en helt enorm glasburk med så mycket produkt, det är 200 ml. Nu slängde jag iväg locket, fuck. Det där kommer ju bli kladdigt. Åh, jag är så klantig hörni. Ja. Luktar helt fantastiskt utan att vara för starkt. Kan verkligen rekommendera. Jag har lite torrt hår men inte skadat hår. Och älskar den här. Så de här ser jag jättemycket fram emot att testa mer. Hårmasken kanonbra. Men jag valde att slänga in dem i duschen då innan jag slängde in Budgie liksom. En annan hårfavorit som jag har pratat om i min hårfavoritsvideo. Jag la i den i förpackningen för att ni skulle se hur den ser ut. Den slänger vi nu. Det här är Aquis, är ett hår, det här är en hårhandduk. Och den här är speciell av Danelli. Jag har pratat om den andra varianten jag har som bara är en handduk. På insidan är det här en handduk som jag rullar upp mitt hår i. Skonsamt mot håret, torkar håret jättesnabbt allting. Finns på Look Fantastic, älskar de här. Men jag har nyligen fått lära mig att den här silksidan då, som är silk, när man typ har fönat håret och lagt in mousse och så för att få volym, då ska man snurra in håret i den här, alltså med volymprodukterna eller torrschampot med volymaspekter eller så, och låta det sitta uppe lite så att silket typ gör att volymen stiger. Så himla intressant, jag har testat det en gång och jag märkt jättestor skillnad, framförallt hur mycket volymen stannade i håret. Så det gör ju verkligen att den här blir en homerun bara på grund av det. Men jag älskar de här, förutom att den är skitsnygg verkligen, så är kvaliteten helt fantastisk och det torkar mitt hår så himla fort den här. Så jag kan verkligen rekommendera en sån här hårturban. Och jag vet att när jag rekommenderat de här så är det många som har sagt, eller frågat snarare, vad är det för skillnad på en sån här och en billigare hårturban typ från Rusta eller Dollarstore eller så. Jag har haft såna i flera år, ni har sett mina från Bodyshop, ni har sett mina allting. Och jag gillar dem, men ingenting får mitt hår att kännas så mjukt och torka så snabbt som de här lite mer i kvalitet. Plus att de här sitter uppe på ett helt annat sätt utan att göra ont någonstans eller få håret att kännas slitet och någonting. Så jag kan verkligen rekommendera dem, så himla bra. Sedan har jag massa nyheter ifrån Wet n Wild och jag har spelat in, jag ska redigera den ikväll faktiskt, så den kommer väl någonting här kan jag tänka mig efter de här videorna.
ett första intryck på de här grejerna och ett wear test. Men jag har bland annat Wet n Wilds nya Photo Focus Dewy Foundation. Jag har deras nya formula på rouge. Jag har en ny ögonskuggspalett. Jag har deras Hello Halo, alltså som är som en highlighter och rouge topper. Jag har tre stycken utav deras lystergivande läppstift. Tre stycken utav deras matta läppstift. En svart kajalpenna och en ett lipstain som jag inte har hunnit använda än. De två har jag inte hunnit använda, de andra har jag. Så det kommer en hel video om Wet n Wild produkterna. Så det behöver ni, skriv jättegärna om ni tycker att det är super super intressant, så lovar jag att skynda på videon. Men annars så kommer den i sinom tid. Och Wet n Wild är jättebilligt och jättebra. Så, då tänker ni, det måste börja ta slut snart hörru. Vet du vad? Det börjar inte, jag har den här jävla lådan kvar. Hur ska jag kunna ställa den här framför mig nu då? Jag vet inte. Jag har, jag vet inte ens hur jag ska börja. Jag tror jag ska försöka få bort lite mängder här. Jag har så här mycket nya fransar ifrån Your Lashes. Bland annat så har jag ett par på mig idag som är i collab från Your Lashes och Linda Pira. Och de är helt vansinnigt fina som ni ser. Men jag kan gå igenom dem snabbt. Det är Stella. Sedan är det Kira. Sedan är det Dena. Sedan är det Sadira. Superfina. Evi. Det är Naime. De har precis, några av de här är helt nya. Viola. Och den som jag har använt allra mest på senaste, som jag kan visa lite mer, det är Ciara. Den har ni sett mig använda flera gånger. Så tack så jättemycket Your Lashes, de här har jag fått allihopa skickade från dem. Och jag har använt dem så mycket, vilken kvalitet, och det är verkligen superfransar. Jättehög kvalitet, de är enorma som du ser, det finns några som är lite mindre, men still så himla bra. Vad har vi sen då? Vi har, jo där var ju Linda Pira, de som jag har på mig då, collaben liksom. Sedan så har NYX släppt, det här är tre, jag har fyra. NYX har släppt nya Epic Wear liners. Det här är alltså waterproof liners och jag har dem här i brown, sapphire, lilac och stone fox som är då mer grå. Jag är skittaggad på de här, jag har testat lite på handen och så med den lila. Men jag har inte hunnit testa dem på ögonen än. Jag ser jättemycket fram emot, de här ska funka både på kroppen och på ögonen. Superfina verkligen, älskar de här i färg. Så jag får se vad jag hittar på med dem. Men verkligen jättefina, jag ser jättemycket taggad på de här. Och NYX Epic Ink Liner är ju min absoluta favorit eyeliner of all time skulle jag säga. Så att jag är övertygad om att de här kommer att vara kanoners. Sedan så har jag, använt några redan, men jag har fått några masker från OK. Det är ett koreanskt cheat mask grej då. Det här är en Pink Fist T-Zone Bubble Mask. Jag har fått en sån här tresteps mask. Och jag har fått en hydrogel mask. Sedan fick vi också, eller jag fick en sån här fotmask som gör att fötterna pilar. Och den kom i grön förpackning och den har Fredrik testat. För att jag gjorde en sån ganska nyligen, så Fredrik fick vara testkanin och han älskade den. Det började pila jättesnabbt efter 4 dagar typ, så att huden liksom ramlar av. Och den kommer jag prata om i mina empties. Om den har kommit upp innan så länkar jag den här uppe såklart. Annars så kommer den videon där jag pratar om den lite mer, men lite masker i alla fall. Och det tycker jag alltid är kul. Den här har jag redan testat, men jag slängde den i kartongen för att visa er. Nu ska vi se, jag tror att det är en liten, nej. Nu ska vi se. Det här är Elemis Pro Collagen Cleansing Balm. Och ni vet att jag älskar cleansing balms. Och den här var ingen besvikelse. Superhärlig. Är från Look Fantastic. De har jättemycket grejer såklart. De är en av världens största så här shoppar. Men den här är i alla fall därifrån. Elemis, och jag älskar cleansing balms. Den här var ingen besvikelse. Den tog bort smink helt fantastiskt bra. Kändes bra på huden. Lätt att tvätta bort. I really enjoyed it. Ser fram emot att använda den här mycket mycket mer. Jag ser fram emot att testa mer från Elemis överlag, för de är så himla bra. Ifrån Look Fantastic också. Jag har fler saker därifrån. Jag har, den här är till mitt kit, är tanken. Båda de här är det. Det här är Chantecaille Anti-Pollution Mattifying Cream. Svin dyrt märke som är, det här är en gel moisturizer som är lite lättare på huden. Som jag tror kommer passa lite oljigare människor. Och sedan har jag en 8 hour cream intensive daily moisturizer som jag tror är lite bättre för en normal hudtyp. Och båda de här ska ha till mitt kit och jag ser jättemycket fram emot att
sminka dem med lite kunder då, eller testa dem på lite kunder. Jag köpte också den här, och det är CeraVe, finns ju på Look Fantastic med. Det här är deras hydrating cleanser. Jag har bara använt den en gång, så jag har ingen åsikt än. Men nu efter den här videon så kommer jag ställa in den i mitt badrumsskåp och testa lite mer. Så jag återkommer, men det här är ju en cleanser som många rekommenderar och tycker är bra. Jag tyckte att den gjorde lite ont på mina eksemställen, till och med när jag inte hade aktiva eksem. Så jag vet inte hur bra den här är på när man har väldigt, väldigt känslig hud. Men jag kanske bara hade otur den dagen. Så jag ska testa den mer, men jag återkommer. Från Look Fantastic har jag också Olaplex, shampoo och balsam. Jag är verkligen inne i en hårkick just nu, tycker det är ganska roligt med hår, vill testa vad som funkar för mitt hår. Jag har varit i Body Shop Shea-träsket väldigt länge, det är ju mitt favorit shampoo och balsam. Jag har ju gjort en hårfavoritvideo nyligen, så där pratar jag mer om det. Men de här ska jag testa, för att alla säger att Olaplex är så himla himla bra. Så även om inte jag har en trasig, alltså mitt hår mår väldigt väldigt bra, så är mitt hår ganska torrt, för att jag är torr hela jag. Så jag ser jättemycket fram emot att testa lite Olaplex, shampoo och balsam. Men sen så sa ni att jag borde köpa till masken också, så jag borde väl göra det. Pixi Retinol Tonic, Kix hade 50% på den här, och Glow Tonicen som är min favorit, ni vet. Så jag köpte den här, men jag har inte hunnit testa den än, men jag ser fram emot att testa den. Folk tycker om den här, och jag vet inte varför jag har inte hunnit testa den, men jag älskar ju Glow Tonicen. Så vi får se. Gud, jag vet inte ens hur jag ska börja. Jag har lagt i det här, jag kommer inte prata om dem speciellt mycket, jag ville bara visa er att jag har massa grejer ifrån märket Sheen. Och jag har gjort en video redan på dem. Nu ska vi se om jag kan få upp lite mer grejer. Jag har bland annat då highlighter, bronzer, blush. Jag har de här liquid eyeshadowna som var helt fantastiska. Brynpenna, jag har två olika foundations som jag verkligen tyckte om tillsammans, för jag blandade ihop dem. Jag har ögonskugga, jag har concealer, jag har rubbet. Och det är ingen idé för mig att visa alltihop, för att ni har redan sett den videon tror jag. Men om ni mot förmodan har missat min Sheen-video, så borde ni definitivt testa den. För det är en av de galnaste videorna jag har gjort, alltså på riktigt, riktigt länge. Det är sjukt smink för sjukt billiga priser. Sedan har jag Infinity Power Lashen från Linda Hallberg Cosmetics, har också testat i dagens inspelning. Och det här är då Infinity Power Lash Waterproof, kommer i en jättesnygg blå hylsa. Men den här wanden hörni, den är så jävla perfekt. Jag är inte så jättebygg fan av mascara, men snacka om att kunna komma åt överallt. Och än så länge håller den upp jättebra. Så jag ser mycket fram emot att testa den här mer över tid. Jag har inte ännu varit och köpt deras nya läpp primer, men det ska jag göra. Men super mycket fram emot den här. Linda Hallberg är ett av mina favoritmärken, så det borde inte vara några fuffens. Nu ska vi se. Sedan har jag en long lasting makeup setting spray ifrån Urban Decay. Det här är också tanken att jag ska ha det till mitt kit. Det här är en mindre variant som jag sen kan fylla på. Det här är alltså bästsäljaren från Urban Decay, deras super setting spray helt enkelt. Alltid bra, super kvalitet. Funkar som fasen, speciellt bra vid speciella tillfällen som brud eller sådär. Så den har jag köpt dit. Sedan var jag idag på The Body Shop och köpte deras nya SPF 50. Det här är deras Skin Defense. Den här har funnits tidigare, men den är omformulerad. Förra året plockades den bort när jag jobbade på Body Shop. Och idag var jag och köpte en ny, det är en liten stund sedan de släppte den igen. Så jag ser fram emot att testa och se om den här nya varianten är någonting att ha. Men den gamla varianten var en av mina absoluta favorit SPF 50 någonsin. Så jag hoppas att den här är nice. Den finns också i en större storlek om man vill ha det. Gud, jag kan inte, jag kan inte sluta prata, det är så mycket kvar. Ifrån märket Continu, jag vet inte hur man säger det, hårmärket, så har jag också ett Rice Starch Cleansing Powder. Och det är helt enkelt ett, det är helt enkelt ett torrschampo i så här som man duttar i. Wow, vilket jävla bra torrschampo, eller Rice Starch Cleansing Powder. Men svinbra verkligen, lämnar ingen vita, du vet, kast på mitt svarta hår. Superhärligt, luktar gott, inte för starkt, bra förpackning. Den här gillar jag jättemycket, men måste testa mer. Så den får jag ställa vid mina hårgrejer. Ifrån Duff Lashes fick jag ett bud. Och jag har fått deras nya mascara, som jag inte hunnit testa än. En liten popsocket. Lash glue, jag fick både det svarta och det vita. Ena har jag öppnat det vita, men inte det svarta än.
Och förutom det fick jag givetvis lite fransar. Och det här har jag testat några gånger. Det här är Felicia Aveklevs, som ni ser där på baksidan, hennes collab med Duff Lashes. Super super fina verkligen. Lite mindre än vad jag brukar ha, men jätte jättefina. Sedan fick jag ett par som jag har använt jättemycket. Om ni går tillbaka på min kanal, till början av min kanal när jag började använda fransar mer, då var det här allt jag använde i flera år. Det här är Red Carpet Duff Lashes. Svinfina, det här klassiska ni vet, bredare ytterkant, lite som de här som jag älskar. Sedan är det en sort som heter Trophy Wife, som jag också haft tidigare. Jag har inte hunnit testa dem den här gången dock, men de är långa och fluffiga men inte lika täta. Och sedan har jag ett par som jag aldrig har testat innan som heter A-Natural. Och de tror jag faktiskt inte att jag kommer behålla, för att det är inte riktigt min typ av frans. Men både Trophy Wife och Red Carpet, älskar, love that shit, really really good. Där var det andra franslimmet som jag hade lagt, men det var svart och vitt. Sedan har Illa Maska, de har släppt nya Beyond Liquid Highlighter, och jag har fått dem i alla tre färger. Och det är alltså Oh My God, Days och Beyond, eller Epic. Och jag har bara öppnat och använt Oh My God och Oh My God. Jag har de här i, alla utom Epic som är den mörka, har jag också i, nu ska jag ta ut lite så ni får se, i pudervariant. Och det är, de är så jävla fina, men kolla bara. Kolla, helt sinnessjukt fin. Alltså verkligen så himla fin. Älskar Oh My God. Så himla himla fin. Jag kan inte säga det mer. Och Days är en ljusare rosa och Epic är en mörkare brons. Så jag sparar de här och kommer använda dem också i på kroppen och på ansiktet och allting. Men just Oh My God, alltså Oh My God, so damn pretty. Finns också på Look Fantastic hörni. Där har de hela Illa Maskas utbud, och det är där jag brukar köpa Illa Maska. Jag fick ett bud ifrån Depend. De hörde ju att det är någon som gillar Nova-fransar, så jag fick några Nova-fransar. Jag älskar de här, det här är mina absoluta favoritfransar. Det spelar ingen roll hur mycket annat jag får, hur mycket annat jag använder. Det här är mina absoluta favoritfransar, och jag fick en hel hög, jag har redan snott några härifrån. De är helt fantastiska, jag är så tacksam och glad för att they are so good. Så behöver ni ett par fransar som är, de har volym och mycket utan att vara så här extrema, så är definitivt Nova helt fantastiska. Verkligen, speciellt om man gillar det här lite mer djupare i ytterkanten liksom. Vad fan ska jag lägga de här då? Ja men djupare i ytterkanten liksom, då kommer man definitivt att gilla den. Sedan fick jag, det är ganska länge sedan nu, men jag fick ett bud från det här märket som heter Annabelle Minerals. Och jag har använt dem en hel del på Instagram, jag har gjort en Instagram tutorial. Jag har använt dem lite i min story. Här är tre stycken färgglada, två stycken penslar. Den här highlighter penseln är magisk, så jävla mjuk och fin. Älskar. Och sedan är det lite, nu ska vi se här. Det är pretty, det här är en primer, typ som ett setting powder, eller ha innan om man vill matta ner. Sedan är det två stycken foundation, jag har den i färgen Golden Cream och Natural Fairest. Och sedan har jag en diamond highlighter som är galen, åh jag hade inte stängt den. Galet jävla fin. Titta på min Instagram video om ni vill se mer om dem, men shit vad fin de är. Så himla kul, och jag är ju ett big fan av mineralbaserat smink. Så det är så roligt. Skin Citys hudvårdsmärke har också släppt en massa nyheter. Jag har inte fått några hemskickade förutom deras ögonkräm. Det här är Renewing Eye Cream och Retexturizing Eye Serum. Jag har inte hunnit testa de här än, men de är nästa på min lilla lista. Så det är ett serum och en ögonkräm. Super super taggad på att testa dem. De har släppt massa nya AHA pads. De har släppt en sån här massörgrej. Jag kommer inte ihåg nu, men de har släppt jättemycket roligt. En läppolja. Nej, det är Make the Make som gjort det, som jag kommer till. Men wow, I'm excited. Så de är jätte jätte taggad på, ser fram emot att lappa på mig. Sist då så har, eller jag har lite grejer från Make the Make. Och jag har bland annat deras nya brynprodukter. Och de här har jag hunnit testa en hel del. Bryngelén tycker jag jättemycket om. Pennorna, helt okej. Tyvärr tycker jag, problemet med dem är, nu ska vi se vilken det jag har öppnat den här. Problemet är att spetsen är väldigt väldigt bred och den är väldigt väldigt mjuk, så när jag fyller i så blir den väldigt väldigt trubbig väldigt fort. Jag hade önskat att de här var smalare från början, alltså att produkten var smalare i själva pennan, för att då hade den inte blivit lika bulkig. Så att man behöver vilja ha ett ganska brett bryn tycker jag för att de här ska bli fantastiskt. Men bryngelén däremot,
galet fin. Jag har den i två färger, det här är den mörkare av dem. Den är väldigt väldigt pigmenterad, så, eller blöt, så man får dra av lite. Så ger den här en jätte, brynen håller uppe jättefint. Jag vet inte riktigt vart den bröt av, men när jag gillar bara så här, ni vet, jag har gjort ett brow lift, jag älskar det, jag gillar ett mer naturligt bryn för tiden, så är de här perfekta att bara borsta igenom brynet så himla mycket. Så jag tycker jättemycket, jättemycket om bryngelén, men si så där med pennan. Jag kanske bara måste öva lite mer, men it's not my favorite. Vi får se hur jag tycker, jag ska testa mer, det lovar jag. Men bryngelén kan jag verkligen rekommendera. Och förutom det så ska jag göra en ny testarvideo på Make the Make. För att det var inte världens hit sist, det var inte heller världens miss. Så jag ska bland annat testa den här Hyaluronic Light Diffusing Highlighter. Sedan har jag också en Vitamin B Flawless Filter Foundation. Och det här är då den flytande foundationen som jag hoppas att färgen är lite bättre. Och när jag tittar så här så tror jag det. Det här är N2. Så jag hoppas att det kommer bli bra. Den här har ganska hög täckning tror jag. Och väldigt, ja, är flytande liksom. Så den ser jag fram emot att testa. Och sedan har jag en annan färg i bronsen. Jag var inte så nöjd med bronsen sist. Men jag har inte kunnat släppa det. För att alla säger att den här är så himla bra. Och den här färgen ser så mycket bättre ut. Så än den som jag redan har då. Och det här är då i färgen SP1. Och sedan har jag också deras niacinamid setting powder. Så jag tänkte att vi skulle göra, om ni vill se det givetvis, en ny testa Make the Make. Och då tänker jag att vi testar lite av det vi redan har hemma och lite av det här nya. Så kan vi se ifall vi kan få det att funka lite bättre, vad tror ni om det? Jag är oavsett omåttligt taggad. Det var allting som jag hade för den här haulen. Och det var ingen liten haul, jag är fullt medveten om det. Jag hoppas att ni tyckte att det här var roligt. Glöm inte bort att alla produkter är länkade nere i beskrivningen. Om det är så att ni är sugna på att köpa någonting, men känner aldrig att ni måste, men använd gärna mina reklamlänkar om ni ska. Ha en jättefin dag. Och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video.